1. 2. Kör! Starten har gått snabb ut från springspår. 6 Staro in fact tar hand om ledningen, följs av 2 Igor Sonna, längre ner 1 Christian Palema, med också 3 Level Change, längre ner 1, ja, Christian Palema sa jag, 3 på innern. 6 Staro in fact leder, följs av 2 Igor Sonna, snett utvändigt 3 Level Change. Ut i andra spår nu en bit bak också 1 Christian Palema. Snett invändigt om den 4 Västerbo Pay Me. Första 517,6. Bakom Västerbo Pay Me nummer 7 Quiet Please. Med där också 5 Mula Mil. Tilläggshästarna har... Diskvalificerad häst nummer 12, Leona Santo med Anna Eriksson. De har ju plockat in en del såklart, men återfinns ju längre bak i fältet. Ett fält som avslutas med den stora förhandsfavoriten 15 Order to Fly. Susanne Osterling har satt upp ett hyfsat tempo i tät med 6 Staro in fact. På väg upp för passering 1000 meter, kommer dit på 16,7. 3 Level Change ner bakom möjligen, ja, snett utvändigt med varvet till mål. På gång här nu 10 Donners Am som förbättrar sig med bakom den 5 Mula Mil. Med anslutning i kön 15 Order to Fly, men den har fortfarande långt fram till tättuon. Då galopperar 5 Mula Mil. Leder ute på långsidan, gör 6 Staro in fact, följs av 3 Level Change. Uppe som trea nu nummer 10 Donners Am. Som fjärde nummer 7 Quiet Please. På gång i en attack 4 Västerbo Pay Me. Diskvalificerad häst nummer 5 Mula Mil med Sofia Adolfsson. On Order to Fly har förbättrat sig, är nu uppe som sjätte men har fortfarande en bit fram till 6 Staro in fact med grepp i andra spår 10 Donners Am. Donners Am är väl på väg att överta då inne för upplopp 10 Donners Am. 6 Staro in fact kunde inte freda sig ute via tredje spår nu 15 Order to Fly som försöker här inne på upploppet samtidigt som 10 Donners Am glider undan. 10 Donners Am bombsäkert för Emilia Leo. Det blev 10 Donners Am i det här fina monteloppet med hela 100 000 till grabbarna 007 HB som står bredvid fotografen här. Och Emilia, hon har varit och hälsat på mig flera gånger i vinnarcirkeln i år. Och hur gick tankarna? Du avancerade någonstans här, 1000 kvar. Ja, jag fick han inte riktigt gå iväg från start. Jag tappade hur många meter som helst. Jag tänkte, nu har du kört. Så gick det så sakta, men så det var bara att styra på. Men han är ju OM hästen och tål tuffa upplägg. Nu kom vi ner lite lagom här och där. Men det har ju inte spelat någon roll. Jag kunde rida exakt hur som helst. Känns det som han var bara helt överlägsen. Ja, du var inte orolig för tilläggshästarna bakom? Jo, jag vände mig om några gånger för jag ville inte ge någon draghjälp fram. Men det såg lugnt ut när jag vände på huvudet. Fin häst att rida. Ja, otroligt. Grattis. Tack. Och till Per Linderoth, stable naturligtvis. För Donners Am som vinner 100 000 i november-monté.